Jajamän. Snart 20 år tillsammans med Kulturföreningen och Uddevalla Kassetten. Vilken resa det har varit. Fantastisk, innehållsrik, så många möten, så mycket musik. Vi har fått upptäcka ny musik, vi har mött nya kulturer. Vi gick från hemmafester till festival, klubbkvällar, skivsläpp, utlandsturnéer. Och vi har fått vänner över hela världen. Hej, Björn Axelsson heter jag, bokar och arrangerar amerikana-artister på kontoret under namnet Trailer Park Production. Amerikana får väl först och främst säga är ett paraplybegrepp som innefattar många olika genres som country, folkmusik, blues, hillbilly och ja, mycket amerikansk rotmusik helt enkelt. Under 2017 tror jag det var, så satt jag och min gode vän Daniel Josefsson som då drev bokningsbolaget Out on the Rise och funderade om inte Uddevalla skulle bli en del av turnékartan för de artister som Out on the Rise tog från USA till Skandinavien och även runt om i Europa. Och vi pratade på lokal och då kom jag att tänka på Uddevalla Kassetten och Lars och Jenny och kontoret som är en väldigt mysig och intim lokal. När Björn kom till oss och frågade om ett samarbete mellan Trailer Park Production och Uddevalla Kassetten så kunde tajmingen inte ha varit bättre egentligen, för att amerikanamusiken går någon slags segertåg över hela världen just nu och är jättepopulär, milt uttryckt. När vi satte igång nu så blev det ju fullsatt i princip varje gång. Det gjorde också att vi var tvungna att fatta ett beslut om att bygga ut vår lokal som vi kallar för kontoret. Vi fick slå ut en hel vägg så att vi fick dubbla ytan. För att oavsett veckodag när vi körde nu så kom det jättemycket publik. Och det var ny publik som kom också, vilket var jättekul. Så det här samarbetet med Trailer Park Production och så Björn tog med sig Daniel med Out on the Rise. Det växte så att även Rootsy har börjat höra av sig och vi har samarbetat med dem också. Så att amerikanan är här för att stanna. Lars och jag, vi har känt varandra sedan... Ja, som de musiknördar och skivnördar vi är, så har vi känt varandra sedan 80-talet. Men under de senaste 10 åren när vi har sprungit på varandra så har vi pratat om att göra något ihop. Så därför tänkte jag att det blir perfekt tillfälle detta och ta upp den idén igen. Och både han och Jenny var jättepå med en gång och de var jättetaggade på att få amerikana och countrymusik till kontoret. Något som det inte har varit tidigare under alla år. Så vi satt oss och träffades och planerade. Och 2018 på våren, närmare bestämt 28 maj, så hade vi vår första artist där, vår premiär, med Pat Reedy and the Lonesome Gunners från Nashville. Och det var succé direkt. Och
det var verkligen knökfullt med folk. Och efteråt så var både publik och artister, och självklart jag och Lars och Jenny, helt saliga. Och sen rullade på. Bara en vecka senare så var Sarah Shook and the Disarmers från North Carolina där och spelade. Så för mig var det rena drömmen som gick i uppfyllelse att få dit människor som jag kände och beundrade från USA, som jag träffat på mina resor till amerikanska södern, som kom och spelade på mitt arrangemang i Uddevalla, i min hemstad. Det var rätt fantastiskt. Sen fortsatte det. Daniel plockade mycket artister med Out on the Rise till Skandinavien och Europa. Och vi fick dit Zephaniah och Hora. Christina Murray från Nashville. Joshua Ray Walker från Texas. Caleb Caudle från Nashville också. Med flera. Hej, Magnus Nordin heter jag. Det är jag som ligger bakom country- och amerikana-bloggen In The Circle. Att få möjligheten att lyssna på country och amerikana live i Trestadsområdet är naturligtvis väldigt uppskattat. Att det dessutom sker på en liten klubb där man kommer väldigt nära artisterna och där man får möjlighet att prata med dem både före och efter konserten är väldigt unikt och naturligtvis ännu mer uppskattat. Jag ser verkligen fram emot fler spelningar på kontoret i Uddevalla. Vi syns där. Ibland när vädret tillåter fina sommarkvällar så brukar vi använda vår innergård som vi kallar för kassettgården och göra konserter. Ibland går det inte riktigt som man har tänkt sig. Jag kommer ihåg strax efter soundcheck med G-Tex sommaren 2019 så öppnade sig himlen och jag fick arbeta hårt. Kolla här. Fram till 2 februari, då hade vi vår sista artist innan covid. Och det var Charles Wesley Godwin från West Virginia. En fantastisk spelning. Och sen var det som sagt var stopp efter det. Men
Vi lovar att komma tillbaka med mer amerikanamusik. Och gå gärna in på Trailer Park Production på Facebook och gilla för att få lite musiktips. Hej då! We built a home by Seneca Creek and raised ourselves a family. I worked on the farm, you worked the store. We had everything we'd ever hoped for. With the top of a mountain above our head and the roar of Seneca by the bay, Seneca Creek. Hösten 2002 så var vi ett gäng kompisar som kände att det är allt för sällan som vi träffas. Man börjar glida isär. Samtalsämnena när vi väl träffades på stan så brukade det handla om musik. Det kunde vara någon skiva man hade köpt, någon konsert man ska på eller har varit på. Men vi tänkte att vi måste försöka styra upp det här. Så att den 5 oktober 2002 på Ögårdsvägen på Skogslyckan här i Uddevalla så var vi ett gäng som träffades. Vi hade bestämt att man skulle ta med sig 3 låtar var. Det kunde vara ny eller gammal musik. Man skulle helt enkelt tipsa om bra musik. Man fick ställa sig upp och berätta om sitt val. Vad låten heter, vilken artist, skivbolag. Nästan som lite folkbildning som vi pratade med på Studiefrämjandet. Tanken var sen att man skulle få med sig all den här musiken hem. Man skulle samla det på ett samlingsband. En Uddevalla-kassett. Det blir en Erik den 14. Ja, Erik den 14. Det blir en Nordsjö. Riksbanan jag kör fast nu själv. Vad man säger, the jam and going underground. Oj oj oj. Den finns jättebra när vi får någon. Nej, kan till och med jag texten. Min första kontakt med Uddevalla kassetten var ju när mitt band Movers spelade förband till Troublemakers på, jag tror det är Klubb Adrian. Eller var det en kassett tillställning? Det är mycket möjligt. Det gick skitbra hela spelningen. Folk var supernöjda. Och vi var jävligt bra, tror jag. Lars Wallin och Lars Kongsta träffade oss i logen efteråt. Och sen och vart vi inbjudna till nästa kassettfest i kalendern. Och jag minns inte vilken utav dem det var, men vi var ju på ett gäng. Det var ju grymt, för vissa av oss bodde i stan och några av oss bodde utanför. Och så perfekta festtillfällen att komma till få åka till Uddevalla, och att det var ett sånt jävla roligt sammanhang också, med att det alltid var musiktema och att det alltid var, ja, men så mycket passionerat folk runt musik, och så var såna musikälskare, samma som precis som vi var också. Så det var sjukt kul. Det var liksom mycket fest, men det var musikfokus och jävligt roligt, verkligen. Det hann bli 22 stycken så kallade Uddevalla kassettfester när vi var hemma hos folk. Vi fick ganska snabbt lämna det här med att man hade med sig 3 låtar, för den här skaran som träffades, den växte, och vi var mellan 20 och 30 personer som träffades i lägenheten hemma hos folk, och det var ganska trångt i de här vardagsrummen. Så vi började med att man tog en låt med sig per person. Och så ofta med något slags tema. Det kan vara veckodag, färg och så vidare. Så kom man på någon finurlig låttitel eller artistnamn som passade till det här. Den senaste festen, den som är den sista, den kanske dyker upp igen, det vet man inte. Men det var den 1 maj år 2007. Och det var ju temat passande nog protestlåtar. Den här trappan
har jag gått i många gånger. Om man fortsätter vandringen här så var det här rockklubben låg. Kom, får ni se. Tror det eller ej, men här inne startade Uddevalla kassettfestivalen. Sommaren 2005 så knallade vi iväg till Mortens krog. Mortens var ju sedan 1987 när den legendariska Janne G startade en rockklubb på övervåningen där. Så var det stället där alla musiker hängde i Uddevalla. Var det du pratade med dem eller? Nej, jag gjorde aldrig det. Nu är vi tillbaka där det en gång började. Här inne var ju en gång i tiden klassisk rockklubb. En liten scen. Det såg lite annorlunda ut då på den tiden. Det var ju 2005 när jag gick och frågade Thomas och Conny då om Uddevalla-kassetten, den nystartade föreningen, skulle få lov att köra en liten festival här. Ja. Och vi tackar ju ja, ni tackar ja. Vi tackar ja, och det ångrar vi ju inte, för det blev en fantastisk succé i 12 års tid. Mycket, mycket bra musik, mycket obskyr musik. Och, ja, det var allt från diktläsning till stenhård punk. De skjuter vargar, oj, de skjuter vargar. Nu ropar jägarna, nu ylar hundarna. Nu lämnar vi lägenheterna och körde fest på favoritkrog på den tiden, Mortens krog. Vi som var med i föreningen där och medlemmarna där, vi tog tillfället i akt och försöka spreta så mycket vi kunde med artister som kanske inte alltid fick chansen att spela på scenerna. Vi valde medvetet att variera oss. Vi hade punk, hårdrock, poesi, visor och lite av varje där. Men det blev ju en succé. Det var utsålt båda kvällarna. Det kanske inte var så svårt, för det var ganska litet och trångt på den här tiden, Mortens där. Men det gjorde att vi fick chansen kommande år också. Och nu på Alla helgona helgen år 2006 var vi tillbaka igen i samma lokal. Vi fick ju uppleva ett stort lyft för Uddevallas musikliv där ni var avgörande egentligen, och det var ju när man flyttade in till den stora scenen där. Precis. Och det blev ju en annan kapacitet och en riktig scen framförallt. Nu kunde vi ju för första gången egentligen i Uddevalla få se Sverige-eliten och internationella artister också. Ja, det har varit mycket. Det har ju varit mycket, även Dr. Feelgood har ju varit här på den lilla scenen, och så att det har ju varit extremt mycket olika saker genom åren. Alltså egentligen, jag som ordförande för Uddevalla-kassetten är riktigt ett stort och ödmjukt tack för den tiden som var. Tack själv. Bra. Tack själv. Kanon bra. Har ni det bra? Har ni käkat volym eller? Har ni det bra? Fy fan. Nej, de gapar här med att det är låg sång ut, så ni kan väl höja där uppe. Här kommer en låt som handlar om mig, den heter Slut som artist.
första kontakt med Robert som alltså en personlig kontakt. Jag var ju ett stort Hellacopters-fan sen min storbror köpte Gargett som action plattan där han kom när jag var 12. Och sen så var det inte så intresserad av det bandet fram tills Soul Seller-videon där jag tror Robban figurerar första gången. Och sen då High Visibility som var plattan efter. Så liksom ett stort fan av Hellacopters. Och fick ju höra vid omvägar att Robban var härifrån, att Dala var härifrån. Och i samband med något av de första kassettfestivalerna så hör ju Lars av sig. Och vi skulle ha något husband. Vi skulle göra någon specialspelning. Och då tyckte Robert att Mover skulle backa honom på det. Vi skulle vara husband. Så där fick jag hans nummer i alla fall. Och det gigget vart inte av någon anledning. Men det var nog första så att vi hade lite kontakt. Sen så ganska många år senare så gör han sin solo skiva och producenten på den skivan, Björn Olsson, hör av sig till mig och ville att min brorsa Alexander, som också var med på kassettfester tidigt, skulle spela trummor på några av de låtarna. Och jag det tycker jag är svinkul, men jag frågar om de inte behöver en basist också. Så jag har börjat spela ganska mycket bas, så jag kände mig ganska säker på min sak. Att jag utan problem kunde spela bas på den skivan. Så några veckor senare så spelar vi in med Robert hemma hos Björn Olsson. Brorsan spelar trummor och jag spelar bas. Och det gör vi på 2 eller 3 låtar på den skivan, tror jag. 2 låtar. Så det är då vi börjar umgås mycket runt musiken och hans musik och hans blir med i hans band och vi turnerar och börjar jobba mot den här skivan efter några år som till slut blev Rock på svenska och som kom ut efter han gick bort. Mina personliga minnen av Dala är hur generös han var med sin tid. Han var genuint snäll och omtänksam. Visste han att det fanns folk från Uddevalla i publiken, oavsett om det var Hellacopters, Thunder Express eller Dundertåget, så tog han sig alltid tid att komma ut efter konserterna och snacka och köta lite. Han ville höra hur det var, vad vi tyckte om spelningen, om vi hade det bra. Jag kommer ihåg att jag satt på en restaurang i Italien. Mitt band hade ett gig i en stad som heter Cividale i norra Italien. Vi satt på en restaurang på kvällen där och åt god mat och drack vin. Och så ringde det telefonen och då var det Dala som ringde. Och så berättade han om den kommande avskedsspelningen på Debaser. Och han frågade om jag ville ha 5 stycken fribiljetter och bjuda in lite kassettfolk. Förstås en fantastisk fin gest av Dala som jag var djupt tacksamma för. Och vilken jävla spelning det blev. Helt fantastiskt. När vi hade Australian festival på Tellus ute i Midsommarkransen så ställde Dala upp så att några av artisterna fick bo hemma hos han. Och han var på plats. Dala älskade att köta musik och vi stod och pratade med Chris Bailey från The Saints. Efteråt, fina minnen. Ett speciellt minne är när Dala är hemma på Uddevalla kassettens kontoret och Dennis Tech från Australien ska spela. Dennis Tech spelade ju gitarr i legendariska Radio Birdman. Och har även vikarierat med Iggy and the Stooges. Något som givetvis Dala hade koll på och var på plats.
turnéledaren för Dennis Tech heter Frans Barcella och driver bokningsbolaget Otis Tours. När jag presenterade Dala för Frans och frågade om han kände till Hellacopters så tappade han ju hakan. Det var ju alltså ett av hans stora favoritband och att Hellacopters gitarrist var på plats i kontoret. Det var jättestort för Frans. Så här huserade vi Uddevalla-kassetten från 2007 fram till 2017. Okej, okay, på basen är Victor Furebacken. Bakom trummorna är Tommy Larsson. Jag är Matti Olikainen och jag är franska trivion. Men det har ju varit
en otrolig bredd och liksom spretigt i den mest positiva bemärkelsen om man ser till banden som spelade. Helt galna gig som jag har sett. Det här gigget med den här ljudinstallationen med avloppsrör i olika konstruktioner och sådär. Not your average rock show kanske. Men jävligt häftigt. Och tidiga spelningar med, och allt från så här stora gig som Weeping och Dundertåget och tidiga med Daniel Norgren och Franska Trion och nej, men allt från rock, punk och ska och visa och världsmusik och Touareg och ja, ökenblues och hela köret. Mycket psykedelia ett tag, vill jag minnas. Stora Vilan var ju sådana som husband ett tag. De har väl spelat både stora scenen uppe, hemma, kontoret, giggen och i mitt vardagsrum på Mortens tror jag också. Så de har liksom haft alla former. Ett band som i normala fall är ganska svårt att få in någonstans. Ja, sjukt mycket bra konsertminnen, verkligen. Borta på järnvägsstation tror jag det var sist vi var. Tycker det är väldigt trevligt att någon tar tag i saker och ting och ordnar musik för oss som tycker om och lyssna på det.
wish with you. Always, always. I work 40 hours all I am on just to get there. I'm paying the house and the chorus. Got another baby and I just wonder Gareth, and I've been involved in Uddevalla Kassetten from the beginning, which Lars tells me it was 2002. It's always been a lot of fun. It was great fun at the beginning. Everybody took their own songs, their own music to parties. And at the beginning it was punk, punk, punk. Everybody was playing punk music because these guys are a bunch of old punks. But what was interesting is that it develops from there. We started playing different music, different interesting types of music, and then the whole organisation develops from there. And what was really interesting were the festivals that Uddevalla Kassetten have had with international bands from all over the world. And then for me, I think my favourite part has been the Contour, where it's a great atmosphere, really good parties, really interesting music, and really good fun. So it's developed into an organisation where you have access to lots of different music from all over the world, all different types. Highly recommended. That's all I have to say. Thank you. Thank you.
Jessica och bor här i Uddevalla. Jag var med på den första kassettfesten för länge sedan. Sen har jag varit med på massa fester. Såg när festivalen, kassettfestivalen började och har varit med på dem. Och sen när jag gick över till kontoret som jag tycker är suveränt och verkligen det bästa som har hänt i Uddevalla. Man får se band från hela världen som man aldrig hade fått se annars. Det var allt jag hade. Oh, my God.
På radio mars 1969 på sen kväll i något annat program som heter Popogram som gick på tisdagar mellan 10 och 12 och då spelade han jävla rockband där som jag tänkte vad fan är detta? De hade ett visst namn som heter Led Zeppelin. Sen så var de på turné och spela i Sverige TV för Danmark och Sverige. Och då körde de just den här låten i svensk TV innan jag hade köpt skivan. Så första dagen jag fick se den på Turners skivaffär så var ju den tog jag. Turners! Ja, men då kommer detta här. Låten heter Communication Breakdown. '77 så kom ju punken, den stora punkvågen, svepte över oss. Och det var den som fick mitt stora musikintresse att vakna. Jag hade köpt, min allra första skiva var Sweet Fanny Adams. Och jag köpte tidiga Kiss-skivor. Men det var egentligen när jag flyttade till Söder i Uddevalla på Nordens väg. Där bodde en brevbärare som heter Ove. Han kallas för Spursen. Han hade en kompis, Lars Aldermark, som går under benämningen Uddevallas första punkare. Ja, och hur jag fick intresse för punken, det började ju egentligen med Kjell Arlinge som presenterade Ramones första LP i radion då. Och jag hade bara läst, jag visste ju ingenting om det. Så spelade han många låtar i radion där och det var helt nytt för mig. Alltså, jag hade aldrig hört något liknande och jag föll på första tiondelen alltså för det. Och sen då så beställde jag in den skivan från USA. Jag tror det var på Turners, men det vet jag inte, det spelar ingen roll. Så jag fick in den direkt då, alltså som på, innan den släpptes i Sverige. Och sen var jag fast om man säger så. Så det var ju det första, det var ju sommaren 76, våren sommaren 76 då. Och sen då så såg vi ju dem då uppe i Stockholm, sommaren 77 då, första gången de var i Sverige då på Jarlateatern. Ja. Och sen var vi även nere i Malmö 78 och såg dem. Det här gänget var lite äldre än mig och tog med mig på en massa spelningar på 70-talet när det kom punkband till Sverige.
Vi var på den legendariska Slottsskogsfestivalen i Göteborg 79. Där jag såg Grisen skriker och Glo, T.T. Reuter med flera. Vi såg Stiff Little Fingers 79 på kåren. Det blev Sham 69 backstage med Jimmy Percy. Han gjorde Private Sham Army till mig nummer 2. Jag reste till Lund med min dåvarande flickvän Victoria och såg Ramones. Vi såg Clash flera gånger. En fantastisk resa. Tidigt så startade jag och en klasskompis, Sonny Eskilsson, ett fanzine som vi kallade för Emergency. Där vi skrev om punk, spelningar, lokala band och utländska. 1981 så startade vi vårt första band, Straw Dogs. I det bandet så fanns jag på sång, Sonny Eskilsson på bas, Icke Rönnqvist, gitarr, Rolle Törngren på trummor och Larre Karlsson, gitarr, trummor ibland. Lite intressant, ur det här bandet så kom det jag som då startade Uddevalla-kassetten och blev ordförande där. Icke Rönnqvist var tidigt ordförande i musikföreningen Adrian. Sonny Eskilsson har också varit ordförande i musikföreningen Adrian och jobbar vidare med den. Rolle är scenmästare på Östraboteatern. Så många av oss har fortsatt ett levande kulturliv här i Uddevalla. Men punken var det som fick stora musikintresset att vakna och gör det själv andan, DIY. Och nu när Uddevalla-kassetten var igång och vi hade möjlighet att boka band, då passade jag på att köra det mesta jag kunde komma på, svensk punk och mycket engelsk punk. My fucking forensic show, not yours. So just cut the fucking film now, bitches. Yngre så var det ju en helt annan sak. Så åkte man ju till Göteborg i stort sett varje helg. Så var man i England kanske 2-3 gånger på sina korta resor och var på klubbarna i London och sånt där. Men det orkar jag inte med längre nu, va? Så nu är det ju bra att kassetten finns här i Uddevalla, så man får en hel del ut av det fortfarande då, liksom, utan att behöva åka iväg. Så.
2011 är ett bra år för mig och för Uddevalla-kassetten också. Kulturföreningen Uddevalla-kassetten fick Uddevalla kommuns kulturpris, vilket vi blev jätteglada för och gav oss ny energi att arbeta vidare. Så det var jättekul året. Senare 2011 så fick jag jobb på Studiefrämjandet. Och jag brukar säga det, och det är många som gör, det är en del som har tur här i livet. Men jag säger det här är världens bästa jobb. Jag har fått lyckan att få arbeta med mitt intresse. Där arbetslivet går ihop med fritiden, men på ett positivt sätt. Jag arbetar med musik och kultur. Och integration. Fantastiskt roligt och spännande. I och med att jag började på Studiefrämjandet så knöt vi kulturföreningen Uddevalla-kassetten till Studiefrämjandet. Och nådde vi nya kontakter, nätverk över hela Sverige. Jag mötte nya artister, lokala och runt om i Sverige också. 2012 så började jag använda mig då hos Studiefrämjandet av tidigare samarbetspartner. Bland annat en promotor som bor i Tjeckien som heter Peter Rusika som driver ANK Music. Jag hade tidigare turnerat flera gånger med hans hjälp runt om i, ja, framförallt Tyskland och Tjeckien. Så nu satte vi fart och började resa till de här länderna med band som var knutna till Studiefrämjandet. Men vi gjorde det ihop med Uddevalla-kassetten. Och det blev 8 turnéer har det blivit hittills och 4 festivaler. Vi valde att flytta på en liten utflykt Uddevalla-kassettfestivalen. Så vi körde 4 festivaler i Berlin där vi hyrde en klubb i Friedrichshain som heter Badehaus Simpla. Riktigt kul var det. Vi åkte ner ena året med 10 band, sen något år var det med 5 band. Men jätteroliga resor. Och sen fortsatte vi söderut till Tjeckien och spelade ofta i Prag och Teplice, en liten hemort kan man säga. I samband med spelningar i Tjeckien så har vi ibland fått öppna för lite större artister. En av de roligaste spelningarna är när Capricorn och Konspirationen öppnar för UK Subs, ett av mina gamla riktigt stora favoritband. Det var mäktigt. Vi reste runt tillsammans med dem i Tjeckien. Fina minnen. 2012 och den här perioden där i Uddevalla så var det ett otroligt starkt musikliv med många bra lokala artister. Jag tänkte då att vi skulle försöka samla det så att man kommer ihåg det här. Och vi satte ihop en skiva som vi kallar för The Best of Uddevalla, volym 1. Det var 18 band som medverkade. Allt från grymma Steril, Hermafrodit, Rawhide, Johan Löv och Impulserna. Ja, massor. Det fanns ett förresten som hette Katastroforkestern. Jag kommer ihåg när de kom in på kontoret, 2 unga killar, Robin och Johan.
Det var precis när jag var nyanställd där. Och spelade upp sin musik. Och jag höll på att ramla av stolen. Jag trodde de skojade med mig först. Det var så jävla bra var det. Jag vet inte, men de fick sin inspiration. Artister som Massive Attack har jag fått lära mig efteråt. Men det var ingen dålig startuppställning de hade när de reste iväg med på första turnén till Europa. En viss Sara Klang på sång. Kanske många känner till. Johan bor numera i Stockholm. Senast jag kollade så har han 23 miljoner streams på Spotify med sin musik. Det går bra för de här. Men det var kul skiva. Vi hade releasefest. Det var kul. Några år senare, 2016, så gör vi The Best of Uddevalla volym 2. Där vi blickar bakåt i historien, i musiklivet i Uddevalla. Crafthorns Combo, Prospekt, massa bra band. Där vi har en stor fin releasefest där många kommer också. En jättefin kväll. Ja, Uddevalla-kassetten för mig är ju ren och skär glädje skulle jag vilja säga. Det är musik, fantastisk musik, ofta från hela världen. Inte samtidigt, men med representation från hela världen. Det är också kärlek i den meningen att det är mina vänner och har blivit mina vänner. Det är mat. Vi äter ihop och vi käkar med artisterna på plats många gånger och tar en god öl till det eller bara snackar. Det är helt fantastiskt. Man kommer oerhört nära artisterna i Uddevalla Kassettens regi. 2015 brukar man benämna som det stora flyktingåret när det kom väldigt många asylsökande till Sverige. Redan 2013 så var vi på studiefrämjandet ute på asylboenden. Det fanns ju helt plötsligt en massa asylboenden runt om i Sverige på landsbygden. Gamla konferensanläggningar, gamla hotell som hade stått öde länge men som nu var fyllda av människor från många delar av världen där det fanns problem. Människor som inte hade någonting att göra egentligen på dagarna. Så regeringen bad studieförbunden om hjälp och ganska snabbt så var vi på plats runt om i hela Sverige. Redan 2013 började vi arbeta på Åtorp, asylboende i Munkedal. Vi fortsatte på Rosenkullen, vi var i Ellös på Sjögården, vi var i Lysekil på hotellet, Bokenäs asylboende med flera. Vi hade svenska lektioner. Och vi hade kulturaktiviteter. Nu på senare år, när de allra flesta har fått uppehållstillstånd och etablerat sig, så det är många som flyttade till Uddevalla. Och här har det blomstrat upp många föreningar, så kallade etniska föreningar. Och vi har 4 större föreningar med föreningslokaler som vi har fortsatt samarbeta med. Vi sitter just nu i en lokal vars ordförande jag träffade redan 2014, just i Åtorp faktiskt. En kille från Syrien, Amar. Och nu är vi då på Al-Khaima, eller My Grandfather's House. Här har vi genomfört en mängd konserter och evenemang. Vi har haft samarbete med Planetafestivalen. Vi har kört Uddevalla Kassettfestivalen 2 gånger här där vi har låtit rockpubliken hitta in här och möta många från Syrien och Irak. Spännande möten och häftigt med musiken. Vi har hjälpt till att arrangera konserter.
Jag fixar etiopiska kaffe. Fresh kaffe jag har. Sen jag rostar. Först jag ska tvätta vägen kaffe. Sen jag ska rosta. Sen ska... Rör. Rör, ja. Sen vi fixar, vi har traditionkaffe. Det är special kaffe. Mode, sen vi har också popcorn, det är viktigt, vi har etiopiska. År 2014 så började vi samarbeta med Mötesplats Dalaberg, Uddevalla kommun, och den så kallade Dalabergsdagen. Det är en årlig fest med loppisbord och grillar och mat. Och lite kultur var det. Men vi fick en egen scen där, Uddevalla kassetten. Vi provade inledningsvis med lite singer-songwriters, rockkillar som jag kände, som skulle uppträda. Men sen var det en i personalen som viskade till mig att vill du att de ska dansa här så får du spela lite dabke. Jag visste inte vad det var, så jag frågade. Och då berättade han att det är en musikstil och en dansstil egentligen från Mellanöstern. Arbetsliv så har jag också förmånen att få jobba med olika centrumutvecklingsfrågor. Och en fantastiskt samarbete som vi faktiskt har haft från Uddevalla kommun med Uddevalla kassetten är ju också arrangemanget Häng på Hamngatan, The World Culture Festival. Var ett av de stående inslagen i flera år. En festival mitt i Uddevalla centrum och med representation ifrån många olika studieförbund, men där Uddevalla kassetten har tagit en stor del. Och även Dalabergsdagen med sin enorma etniska mångfald är ju ett enastående fint arrangemang som Uddevalla kassetten också har stått bakom. Och lyfter ut musiken i stadsmiljön. Fri och tillgänglig för alla.
Min resa in i det som kallas för world music eller världsmusik har nog sitt ursprung i punken som jag nämnt tidigare. För i England på 70-talet där så fanns det många emigranter från Västindien och även då från Jamaica. Och reggae-musiken växte och punken och reggen, de vävdes ihop. Bob Marley blev inspirerad av punkarna och namedroppade i sin låt Punk Reggae Party 1977 band som The Clash, The Jam, Damned. Punkbanden å sin sida, Clash, använde Lee Perry som producent för sitt album. Och de allra flesta banden inspirerades och influerades av reggae-musiken. Så de här två stilarna gick hand i hand. Det var väldigt inspirerande och fick mig att upptäcka ny musik. Jag såg Misty in Roots här i Uddevalla 1979 på Österbåteatern. Väldigt politiskt inriktat band, men förbaskat bra konsert. Såg Linton Kwesi Johnson 83 på Kåren. Också en politiskt aktiv artist. Den här perioden var väldigt laddad i England med National Front och mycket rasism. Och det var stora Rock Against Racism-skalor som var väldigt inspirerande, kan man väl säga, i kampen mot rasism. ...1984 så började jag åka på Roskilde-festivalen. Det var ju fantastiskt kul, men vi letade ofta upp de mindre scenerna där festivalen bjöd på mycket spännande musik från hela världen. Jag kommer ihåg 89 så såg jag Johnny Clegg från Sydafrika. Fantastiskt bra. Och på tal om Sydafrika så det var ju apartheid, men det var också en väldigt stark solidarisk känsla här i Sverige på den tiden. Det arrangerades ANC-galor. Jag spelade också på sådana år. Det var en stor i Göteborg som jag var och såg på Scandinavium 1985. Där Imperiet levererade tillsammans med Vie, Afzelius, Olof Palme var där. Little Steven hade ett stort projekt kring Sydafrika, Sun City, där han fick artister att bojkotta Sydafrika. Bob Geldof från Boomtown Rats arrangerade Live Aid, samla in pengar till de svältande i Etiopien. Det var en väldigt tragisk tid, men spännande tid också, för man upptäckte då att det finns ju mer och mer och mer att lära sig runt om i världen om musik. På 90-talet så åkte jag mycket på Falun folkmusikfestival. Det var kul. Jag hade den stora förmånen att från 2000 fram till 2007 resa runt som road manager tillsammans med en aboriginsk grupp, The White Cockatoo Performing Group från Australien. Och vi besökte då världsmusik / folkmusikfestivaler över hela världen. Det var Vancouver Folk Music Festival, Calgary Folk Music Festival, Amsterdam Root. Det var Riddu Riddu uppe i Nordnorge, Kaustinen i Finland. Det var Woodford i Queensland, Australien. Och man fick ju se väldigt mycket bra musik och upptäcka ny musik. En häftig resa in i världsmusiken. På senare år så ska jag tacka Alexander Moturi och hans festival Clandestino. Jag håller nog Clandestino och det de hade på Botnic som min absoluta favoritfestival i världen. Vilket smörgåsbord det var att upptäcka musik. Bland annat så hittade jag Tuareg-musiken där. Jag höll på att bli knockad när Atri Nassouf stod på scenen. Jag bokade dem senare, några år senare igen, och vi blev väldigt goda vänner. Alain Plum som spelar trummor. Han har spelat med massa av de större namnen inom Tuareg-scenen som Bombino, Tina Riven och så vidare. Alain bjöd ner mig till Paris och introducerade mig för många av Tuareg-artisterna. Vi sprang runt på klubbar i Paris och vi var hemma hos Toulouse på fest. Toulouse har ju en av huvudrollerna i den kända filmen Timbuktu. Men just den här känslan att kunna upptäcka musik nu hela tiden, vilket blad man än vänder på så dyker det upp nya saker och det är så häftigt att öppna ögonen för världen. Mm.
I samband med den här filmen om Uddevalla-kassetten så har vi gått igenom alla gamla hårddiskar för att hitta foton och filmklipp. De första åren så sparade jag på tidningsartiklar också, så att det fanns en hel del att gå igenom här också. Vilket har varit jättekul, och man är ju översköljd av fina minnen. Ibland frågar folk mig vilka är dina favoritkonserter och så, men det är jättesvårt att välja ut. Alla middagar i köket tillsammans med artister lägger mig varmt om hjärtat. Men vi beslöt oss för att göra en liten topp 3-lista med händelser och upplevelser lite bakom kulisserna. Och om vi börjar på tredje plats, det är en fin plats, då är det ett minne när vi har den 1/7/2010 Blue King Brown från Melbourne i Australien är på besök.
De var motsvarigheten kan man säga till Svenska Akademin, det populära bandet i Sverige. Därför passade jag på att kontakta Sture, Carl Martin Vikingsson, så att han kom och var DJ samma kväll. Jag ville att de skulle träffas, Blooking Brown och Carl Martin. Det var en fin sommarkväll, konserten var fantastisk. Men sen satt vi på innergården sent på natten på kassettgården en sommarkväll där. Och Carl Martin jammade med sin gitarr och Blooking Brown ködade lite grann. Det är ett fint minne. Får jävla träligt ibland men ändå rätt väg att gå. Jag kämpar på. Och ju mer jag har att ge desto mer finns det att få. Jag kämpar på. Levande livet det måste vara sur. Måste få det ur mig. Ibland är trycket så starkt att du måste lämna annan. Minne nummer två. Det finns ju så himla många härliga händelser, men det är i samband med Uddevalla Kassettfestivalen den 2/11/2013 när Atrina Suf, Tuaregbandet, är på besök. Vi träffas innan spelningen på kontoret och jammar lite tillsammans med Atrina Suf och Melino och Hanna Bylund från Tribe Lars. Det är ett fint minne också. Minne nummer ett, guldmedaljen. Det är så många att välja på dem, men den roligaste festen tror jag, så gott jag kan minnas, det är när det engelska punkbandet 999 är på besök i Uddevalla. Och då är det den 20/4/2008. De hade fått några spelningar inställda i Sverige och beslöt sig för att stanna i Uddevalla ett par dagar. Och en lördags eftermiddag där, då plockade vi fram instrument och förstärkare i vardagsrummet och hade fest hela dagen och jammade och spelade. Det är ett jätteroligt och fint minne. År 2020 kommer ju att gå till historien på grund av covid-19, corona. Vi hann göra några spelningar på kontoret. Bland annat med Trailer Park Production och vi hade Charles Wesley Goodwin där. Den sista spelningen inför publik som vi hade var med Louise Limon. Fullsatt, rent magisk kväll. Men sen slog det ju till och blev tvärstopp och folk började hamstra toalettrullar och pasta och stor oro runt om i världen och corona lamslog livet som vi känner till det egentligen. Det gick någon månad där så hörde lokaltidningen Bohuslänningen av sig och frågade om vi ska samarbeta kring streamade konserter. Vilket vi givetvis svarar ja till. Så att under 10 veckor med start i mars där så sände vi konserter tillsammans med Bohusledningen från kontoret. Vilket var ett jättefint initiativ av dem. Och det funkar bra faktiskt. Det var lite nyhetens behag på något sätt och folk ville stötta kulturen. Sen gick sommaren tyst. I oktober där så på något sätt så trodde man att det kanske skulle lätta lite grann.
Och vi hann faktiskt genomföra våran årliga Uddevalla kassettfestival. Vi hade planerat med 25 personer i publiken. Vi genomförde den. Nynningen headlinade. Men det var precis när Folkhälsomyndigheten beslutade sig för att nu drar vi åt igen. Nu ökar spridningen. Men vi klarade den inför en liten publik och streamade då huvudsakligen festival. Men vi överlevde 2020. Vi befinner oss nu i januari 2021. Corona håller fortfarande greppet om oss. Men vi hoppas kunna komma igång senare i år. Vår scen Kontoret har 10-årsjubileum i år. Och vi har hunnit ha möten med flera av våra samarbetspartners. Som Kulturungdom, Robin, Mattias Tell på Westside Music, Björn Axelsson, Trailer Park Production och Christian Palin med Koloni. Och alla står i startgroparna redo och sätter igång med konserter. Nästa år, 2022, så fyller Kulturföreningen Uddevalla Kassetten 20 år.